Jeg tenkte nemlig vise dere, eller altså jeg vet ikke at jeg er så himla fin idag, men jeg tenkte vise dere hur man får längre hår lite snabbare. Lite tips sånt här. Ja. Det är när man ska duscha. Då ska man massera håret i 3 minuter. Och då kan man antingen massera med några sådana här grejer. Det finns ju olika varianter. En med bara ett lager. Och den andra med 2. Så ser man att det är 2 stycken där. Eller lite mer då. Antingen sådana så kan man bara göra med händerna. Så här. Sitta och massera så här. Kan vara skönt ibland. Sen efter det så sover man i, vad kan man säga, typ en hilka eller någonting. Sån här, ungefär. Så man håller håret lite mer nere så här. Men nu har ni fått lite tips och sådär. Så ja, ni kommer ju se resultat hoppas jag. Men who knows. Jag tänker bara gå nu någonstans. Jag tänker sitta på datorn tror jag. Men vi hörs på sen.